DF vann hemmamatchen mot Främmestad med 2-0. Och hur nöjd är man då som tränare, Johan Holmberg? Vi är jättenöjda såklart, självklart. Vi gör en bra match tycker jag. Det är jämnt i första halvlek. Lite för korta anfall kanske vi har, men vi är fortfarande bra försvarsmässigt. Andra halvlek så tycker jag vi börjar äga boll mer och flytta på dem och hitta luckor mellan deras lagdelar. Och vi gör en väldigt bra match. Det var sjätte raka nu utan förlust. Mm. Det är en bra trend. Den fortsätter vi gärna med. Vad är det som gör att det har blivit så då? Nej, men vi sa det nu efter när vi samlades att det handlar om hela tiden vad vi gör på veckan. Och att det handlar inte om de 11 som startar utan det handlar om de 18-20 som står där varje träning. Och se till att det blir en bra nivå på det. Och då blir vi konkurrensmässigt bra och vi kan ta ut lag som är formtoppat hela tiden nu. Och då är vi tillräckligt bra för att slå de flesta lagen i den här serien. Det är lite lättare att gå till midsommarfirandet med det, va? Ja, jag har varit med om ett annat en gång så att det här var roligare.